Ja, hej på er. Nu är det dags för del två. Som ni ser så blåser det rätt häftigt. Jag måste på första. Jag måste ta loss lite här bara. Släppa loss. Fan vad det gungar då. Så. Jag är loss. Hör du, var ligger ankaret? Ligger under här. Ja, ja. Jag ser. Ja, då är vi på. Yes. Säsong två. Håll där, Stenbergsvän. Fan, vad det stängt. Lins. Så, nu har du fått en större. Är du glad? Ja, nu är jag glad. Jag träffar den. Vad har du den? Precis på det slaget. Ta upp han lite. Ja, det var schysst. Upp! Det är en halv schysst. Och till upp. Och så här. Mycket bra. Han är big. Vad ska vi gissa på? Jag vet att den sitter ganska så illa. Ser du? I sidan. Oj, den sitter på huvudet. Ja. Den där kommer släppa. Nej då. Håller du i spöt? Håll det. Sitter jag tången. Öppna truten. Öppna truten. Där har vi en. Här, nu är det schysst. Ja, för fan. Jag kolla, nästan i ögat. Oj, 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 vad nära ögat. Jag tippar på tre. Nej, det känns inte så. Oj, vad nära ögat. Hur fan kan han ta det så jävla in? Jag ska zooma in lite. Oj, jävlar, mamma. Den satt inte bra, nej. Vad hände med kroken? Här är det lossnat. Jag vill lugna ner mitt ass. Jag sabbar allting. Fan att det ska bli så. Skulle haft handskar i alla fall. Nej, men öppna truten. Bara tvinga in. Men det är synd att han ska dunka in så jävla. Ja, det är bra att du lindar in det. Ja, det är bra. Ja. Glöm. Fan vad blod den är. Skada ju, skada sig bara. Ja. Tyvärr. Jag satt den inte där. Jävlar vad han blöd. Oj, oj. Ja, han satt ju där utanför där. Ja. Mycket? 2.32 för tåget spelar. 2.32? Jag tyckte han stod större ut. Jag tyckte han såg mycket större ut. Han blödde som fan. Det är en jävligt biffig matjädda, men jag menar, tror han klarar sig på det här? Vad var han tog då? Han blödde överallt alltså. Ja, jag ser det. Nej, ta den. Ta den istället. Den går ju att äta. Ja, men tror du att klara sig om man ska släppa igen? Det beror på hur djupt det är då. Men det är ju inne i truten också. Är det? För att, där har inte jag varit. Nej.
Mm-hmm. Men han tog på den här sidan? Där tog han. Ovanför ögat. Det är inte där det blöder. Vad fan? Jag tänkte om han började blöda bara för att... Han slog så här? Ja. Kör ner han. Nej, då. Han klarar sig. Han blir mat till någon större i sådana fall. Det där kan ju vara ganska ytligt. Ja. Det är chansen. Mäta? Ja, det kan vi göra. Lars klarar han sig. Ska jag hålla? Och så är gäddkungen i farten. Japp. Lite svårt bara. Ska jag hålla, säger jag ju. Jag kan hålla annars. Den såg tjockare ut. Ja. Så att jag tyckte det var en närmare 3 kilo eller någonting. Vad sa du? 2,32. Nej, jag släpper in. Fan vad han blöder där. Ja, jag vet. Du, vad är det som sticker ut där? Är det bara blod eller? Här på den här sidan. Nej, det är gälen. Han kommer inte klara sig. Han har sabbat gälen? Ja. Nej, men då får vi plocka. Den där kommer inte klara. Nej, då får vi ta den. 2,30. Det är, man kan käka. Ja. Det kan vara lite träig. Träig? Ja. Smaken. Ja, men vi tar upp det för ja. Det där. Någonting var det som gjorde att det var som det sa. Precis. Var har du hammaren? Det är mycket att hålla på med. Ska jag hålla? Jag menar att jag har drag på den där, men det skiter väl i. Den stökar ju så jävligt. Lite till. Så. Så. Middag! Middag! Nej, inte jag inte. Nej, men näsan var så jävla skadad. Ja, precis. Eller hur? Den där hade fan... Nej, gälen. Jag såg det precis. Fan, gälen stack ut. Det sitter fast. Då har vi kvällsjobb. Mm-hmm. Inte fiska med myran. Jävlar, du tog han på ploppet där. Ja, det var ju direkt. Bara smack, utan på skallen. Fan. Men det är värt. Ja, det är värt. Ja, vad sa jag? Det börjar närma sig 20:08. Ja, just det. Klockan. Oj, oj, oj. Det här är ju... Nu vill jag fånga en. Hej då. Ja, dagens första napp. Fan, vad har du fått för någonting? Det är ett par stycken. Du har fått ett nät med lite braxen. Du, det är nabborre där. Nej, det var det inte. Kolla här, filma. Shit. Fan, vilka jävla dårar alltså. Ja, han bara släpp ner. Och en lever ju. Åh, jävlar. Där borta slog mig. Men... Det är ingen håv. Det är en abyss, va? Det var det jag tyckte. Ja, någon av dem levde i alla fall. Ja, inte den där vidriga jävla. Det är brax det där. Ja, det där är brax. Ja. Det här kan vi inte ha här. Nej. Fan, det är 3 stycken. Men vad fan är det där? Det kan inte vara en abborre, den där stora jäveln. Braxen lever. Nej, det är inte braxen som lever. Är det också en brax? Jag ser inte vad det är. Eller en abborre. Eller en brax. Det är en brax. Ja. 2 braxar och sen är det abbes där, va? Ja. Fy fan, taskigt. Tror jag det är lite jävla
skadad eller? Tror jag var jävlar att käka på honom. Och den där då? Tror du den är jävla rötten eller? Ja, får man ingenting så får man ät. Det var något pluspaket det här eller något. Ska det vara liksom... Får du med någonting? Ja. Får du med någonting? På trolling. Tre ja, stycken. Två braxar och abbis. Jumbopack. Fan, de är ruttnas. Fastnade säkert igår. Men lägg ifrån det spöt och så ta kroken. Vi kan inte låta det ligga i. Nej. Det... Ska vi göra puttra in någonstans. Men kan vi, det är så mycket skit i båten. Om vi lägger i det så kan vi skicka i. Mm. Kasta upp det där på land. Ja. Borta vid kanalen. Jag vill jag ha det i mitten. Måste ha på film. Jag vill ha det där. Då får du hålla det där. Och jag håller det där. Stäng av då. Det luktar inte gott. Nej, det luktar ju ruttet för fan. På trolling. Två braxar. En abyss. Åh, fy fan vad det luktar. Det går ju knappt att andas för fan. Men vi ska inte låta det ligga där. Nej. Jag kastar ut den där skit. Ja, men det var ju busset att det låg ett nät. Jaha. Gick inte lottlös idag heller. Nej. Fick fisk. Fisken. Den här kan vi ta bort. Fan vad luktar. Är det en abborre? Det är varmt i vattnet. Fy fan, vi får åka lämna det. Det luktar fan alltså. Riktigt vidrigt. Ja. Nej. Jo, det är en abborre. Ser inte det på ryggraden? Ja, det är en abborre. Ja. Fan vad tjock den var. Den var ganska fet. Men den har svält när den var död. Ja. Den kan du käka. Den där lever. Den kan du den där, käka. Den där är död. Den där jäveln lever lite. Ja. Men vad de har varit tuggar på. Nej, fy fan. Uff, vi lämnar den här skiten, det luktar. Det är bara... Ja, vad gör du? Att vi alltid ska flyta in i skiten. Vi åker och lämnar den här skiten, det luktar så ruttet. Hej då. Öppna truten då. Den andra, han har öppnat truten. Luktar det? Mm, så gör det. Jag ska väga den här dagen. Varför inte? Fan vad han är inlindad nu. Woo! Ta det skit. Jag tror på 1,1. Nej, fan mer. Det är mer. 1,5. 1,5. Ja. En brax på 1,5. Vi satte i skiten. Ja, vilket drag tog du med? Tror du inte simmar iväg? Ja, den försöker. Stor risk. Det är mat. Mm. Och så är ruttna. Den där var riktigt inlindan. Åh, vad det luktar. Åh, vilken stank det kom. Fan vad det. Ska vi verkligen kasta i det? Åh, vad äckligen i munnen, kolla! Vad är det? Fan, vad vidrigt!
Är det maskar? Jag vet inte. Vad fan, inälvorna som börjar poppa upp. Ska verkligen kasta i det? Nej. Vi åker kasta bort på land. Den där andra, ta där. Längden på den där bara. Det ska vara kul att veta faktiskt. Hur jävla lång den var, abborren. Ett jävla sätt att lägga ner ett nät. Och skita i. Ruttan fisk. Det måste vara bra länge sedan de la i den. Ja, den är på... Den är lite böjd där. Ja, men den är på 33. Åh, för fan. Mm. 33. Det påminner mig om John Holmes. Där ligger jag. John Holmes, 33. Ja, men fan, jag skulle ju ha tagit foton här den på vågen. Jag skickar till Patrik, det är alltid kul. Vad fan har du fått för något? Har vi nog tillbaka till hämtan då? Jag skickar det här först. Det luktar så förbannat. Massa maskar och skit och äckor. Undrar hur länge det har legat där. Jag vet hur länge de lever. Det räcker nog med ett par dagar. Vecka kanske. Men lägger man in nät så brukar man ju ta det dagen efter. Det där är gammalt. Ja. Jag tycker de där kan man kasta i. Så. Nej. Ta det när man måste käka på det där. Så. Det där var vidigt va? Då ska ni känna lukten. Det är tur att det inte är luktvideokamera. Om vi ska ha den där i också. Nej, den kommer att bli uppkäkad. Den var ju färsk ju. Ja, i försök. Fan. Det kan lukta så jävligt. Är du med här nu? Har du fått något? Ja. Får man dra då? Vad fan? En stor. Det är inte satt för fan vad det är. Nej, jävlar. Ja, det var inte så liten. Du för fan, har ni inte uppe vid ytan? Nu skakar han loss. Var har du kroken? Där borta. Jag sa ju att du plaskade där ju. Ja, du tog han, du tog han. Jag ska dit. Låt han bli lite trött. Myra. Och så är det kvällstid. Ja. Lite in där. Kolla. Jävla... Det låter bra. Bilbrott. Va? Kanalen. Vi är här. Sätt i viken och fel. Vi är här. Här får vi alltid. Han vill ha din arbets. Den sitter dåligt. Ja. Nej, jag tror den sitter dåligt. Det är någon påsikt oss. För fan, godkänt. Jag gick inte lottlös idag. Ska jag hålla spöt? Ja. Så, har du tillräckligt med lina där så? Ja. Jag filmar samtidigt. Precis när man ska ta den. Mm-hmm. Såklart. Jag slog i båten. Vad pigg han är. Vette. Jävla idiot. Oh, han är lite stark. Har du inte in här? Det har slirat så förbannat här. Akta, håll inte i lina. Vi gör ett nytt försök. Ingen ryck nu. Men det jag säger, det är bra om man får bli lite trött. Nej.
Nej, tappar han inte. Ut och var en tvåa. Lugnt och sansat. Ja, titta! Det är en trea. Det är inget snack. Han känns hyfsat. För fan. Han sa fint där i sinne. Oj, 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 oj. Nej, på draget. Med klämman, ja. Nu va? Vad är det som blöder nu då? Gällan där. Det verkar som om... Vad är det? På sönder fortlöst. Vad väger han då? För då vet vi om det blir mat eller... Eller om han kanske klarar sig. Han verkar rätt lång. Vad sa du? Ser du vågen? Nu ska vi se. 2,48. Va? Den ser ju större ut än 2,5. Ah, ja, okej. Okay. Vågen ljuger inte. Nej. Jippi! Ja! Ta längden nu då. Och så får vi titta hur skadan är. Jag ska ta bort draget. Ska jag hålla? Det är du som har tagit över det här nu. Gäddkunden? Ja, de stora gäddorna. Jag vet inte hur pass farligt det är. Hur fan ser gällen ut? Jag tror det är lugnt. Ja, jag ser inte riktigt, men det är nog lugnt. Ta längden bara då. Håller du? Och släppa ner den. Ja då. Jag sa ju att det slog där. Jaha, och du tog han också. Jag missade i första kastet. Det var ju bättre. Hur mycket? 70. Oj! Han var en blöd, men det kanske inte är någon fara. Nej, jag tror han klarar sig faktiskt. Han sa 2,5, det är fan på gränsen. Till att den där inte smakar gott. Nej, släpp igen. Ska det vara ett kort? Skicka till. Ja. Vilken är det? Du kan göra den där. Det är bara att trycka. Vilken knapp var det? Nej, men du har ju den. Det står ju på display. Ta bild. Ja, där. Precis. Här, det är Sundsäterbron, va? Ja. Vi får se. Ja. Så. Blir det bra? Ja. Det är mycket nu liksom att fixa, va? Jaha. Ja, i med den nu. Ja. Men han klarar sig, va? Ja. Det är någon skada där, men... Någon liten skada. Men i med den nu så jag kan ta den sen. Ja, det tog den. Det tog den. Men det är bra, nu har ju draget. Jag brukar köra om lite. Vad starkt. Ja, vad fin. Men inte upp och
Han har fina färger. Ja, ah, han ser pigg ut. Eller var det du som... Släpp han då. Men hallå, kom igen. Ja, släpp han då. Han piggnar till. Han drar iväg. Ring. Ja, men vad fan, det är kul när de piggar. Det känns som att det är kanske 3-4 kilo, men det var bara 2,5. Ja. Bara. Du kan ta den, han har åkt under båten nu, så yes. Testar du ut dit och tar den. Ja, det gör vi. Hej då. Hej då. Nu, skadad ja, han ja, ja. Ja, vi har varit här i 1-2 minuter. Liten, men edda. Naggande god. Jag håller på här, har inte fått igång mitt. Ja, ja. Lite på skit. Det är vilken jävla... Den där har blivit... Den är lite skadad. Den har blivit anpassad av lite andra. En stor, säger han. Åh, det är en stor, det är en stor. Ja, men det hugger till så här riktigt. Bataff! Hörru, en minut. Ja, 1 eller 2 minuter. Så fick han en CP-jädda. Ta det lugnt. Jaha, okej. Ja, där åkte han duns i båten. Nu lever han länge till. Vad kul, då ska jag ta den här. Vad roligt, det kan inte jag göra. Ja, men jag fixar ju det här. Hörru. Eller ska du inte väga ingenting, eller? Nej, den är så liten. Jag skriver upp dig som en mängdgädda då. Men det ska skrivas upp. Ja. Ja, men ingenting att väga. Nej. 1 minut. Ja. 2 minuter eller någonting. Ja. Säsong 2, del 2. Börjar bra. Ja, vi driver. Helvete, vi börjar ju där borta. Vem driver du? Ja, nu kom solen. Och den kommer framme ett tag. Fan vad skönt. Jag har inte tid med den, jag måste fiska. Fan, skulle haft handskar. Nej, men jag kan ta tången. Ja. Ja. Hej, hej. Ja, nu är det dags igen. Som ni ser så är det ju en jävla stor... bebis. Titta, jag behöver inte ens stå och tapsa. Stor fångst. Är han bara? Ja, men typ. Jaha. Väga. Han är underläppen brukar jag ta. Så fint. Vilken liten rackare. Men nu har vågen i utslag. Ja, det måste vi titta på. Det håller, det håller där nere och sen trycker och sen håller du handtaget. Och då väger väl dragen någonting också? Nej, men det håller ju grejen. Det ska vara lugnt. Så jävla fint här. Ja, nu har vi inte tid med det här längre. Vi måste jaga gäddor. Inte abborrar. Jag måste låna din tång. Ja, det var en smal, lång abborre. Ja, eller hur? Vi hörs. Men hallå, lite större vill jag ha. Ja, hej då. Och så måste det bara komma tåg. Eller hur? Självklart.
nytt försök. Fan, vad det börjar slå här inne då. Ja då. Massa löjer. Ja då. Vi sitter en halvtimme, tre kvart till. Så. Eller något. Ja nu. Mm. Ska det bli något mer ikväll? Det vet man aldrig. Perfekt. Ja. Ska det hugga också? Hej och välkomna till dag 2. Ja, god morgon. Vad kan klockan vara? 5? Mm. Det står så här i alla fall. Snacka om dårar. Jakten på gammelgäddan. Hallå. Vad händer? Trycka lite, jag är lite trött. Nej. Jag är lika trött som vi. Ja. Ja. Nu kör vi. Nu kommer igen. Har du fått fisk? Ja då, för fan. Åh, för fan. En liten gädda. Oj, oj, oj. Jaha. Men han jobbar inte speciellt mycket. Hallå. Hörru, det är en rutten. Han sitter på utsidan, ser ut så. Ja, det gör de alltid. Den där jäveln. Så liten var han i alla fall. Oj! Åh, oh, nej! Hallå! Nej. Jag har inte fart på. Oj, oj, oj. Ja, får vi se ett smile då? Oj! Ja. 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 Äntligen! Äntligen! Det där kan nog vara på 1,5. Jaha, ungefär. Kan ni gissa på. Han tog precis här innanför båten. Han är inte rött än, nej. Han lever. Vi har gjort det på ett nytt sätt nu. Jaha. Jag veva, stanna. Ja. Veva, stanna. Och så tog han här, 2 meter nedanför båten här bara. Ja. Upp och hoppa nu då! Nej. Åh, vad dåligt han sitter. Sitter han i ögat eller? Det ser ut som det, hörru. Det här kan bli... mat. Ja, om det är så illa. Ska jag ta en med klon? Ska du filma eller ska jag... Han sitter i ögat. Ska jag stänga av? Ja, han sitter i munnen men precis under ögat. Ska jag stänga av? Eller ska du ta? Jag kan ta över. Ja, det är det. Jag ska bara släppa lite. Det är bra. Nu har gjort så... han blir det. Jättungen har slagit till igen. Yes. Oj, oj, oj. Det är alltid så mycket grejer. Jag håller ryktet. Ja, nu ska jag hålla ryktet. Nu ska jag börja hålla. Ja, nu jobbar han. Lägg av. Snurra och snurra. Så ja. Hopp. Han har trasslat till så ordentligt här. Måste släppa på sliren. Han trasslat till så ordentligt den jäveln. Hör du, han har snurrat runt sig. Gissa. 1,6. 1,8. En Volvo, 142. Vad har vi zoomen? Mm. 1,42. En Volvo, 142. 142. Ska kolla va. Kul. En vända. Jag fick en. Ja, eller hur? Jävlar, tar vi det lugnt här. Hörru du, jag stänger av nu så får vi linda upp den här. Hur går det?
Det går inget bra. Upp. Jag håller på med den där. Jag inte fattar riktigt varför inte jag får någonting. Men Det kommer. Du fick igår. Ja, jag fick igår. Han har fått 3 stycken. Jag tror att det kommer för mig snart. Ett par stycken. Men jag tar ju de här stora. Han håller på med bebisar. Det ska vi ändra på. Illa sikt. Jag vill ha ett riktigt monster. Man blir rädd när man får upp det med kanterna. Ja, vi testar lite metning också. Eftersom det har regnat som fan. Går det bra då? Ja, jag tror att vi har något på. Okej, okay. Då kollar vi. För det håller på. Håller på här i stället. Vi kollar. Och det är något. Ja. Ja, titta. Aj. Hampis. Ja, vi måste mäta. Wow, årets första. 1000 broder. Säkert han som var på först. Ska jag fylla den lilla hinken? Ska du fylla den? Nej, men lite vatten. Och så ska vi ha den i och så tar vi den. Såklart. Bra.